Tjena, tjena. Den här videon gör vi för att presentera medlemskapet på kanalen. Om du blir medlem så kommer du få tillgång till videos som vi kommer att göra framöver. Och då tänker jag så här att grundmedlemskapet, där kommer vi att köra en IPS-kurs online. Då kan ni gå in och se, alla de här klippen kommer vi bryta ner i delar. Vad man behöver lära sig på en kurs och vad man kommer att lära sig i drag, hur man står, förflyttningar, magbyten, allt det här tänket som en grundkurs innehåller. Och sen också utökat medlemskap kommer att vara en IPSI-gevärskurs där vi kommer gå igenom reglerna på IPSI-gevär, så att det blir liksom en online-kurs. Och då IPSI-gevär tänkte jag ta med mig Niklas som inte skjuter gevär någonting. Då kommer jag utbilda honom online och bryta ner alla de här delarna på videos och lägga upp det, så kommer ni ha nytta av det när ni ska uttävla sen. Så blir ni medlemmar så är det ni har att förvänta er. Vad säger du om det? Jo, det blir intressant. Ja, det blir intressant. Det blir mycket filma. Mycket filma. Vill ni hänga med på det och se det så bli medlemmar. Fast det riktar väl först och främst till er som kanske inte skjuter IPS redan. Ja. Eller er som vill gå en gevärskurs men inte hitta någon kurs att gå. Så kan ju ni få gå den online. Det skulle ju vara... Då kör man ju med en helt ny... För pistoldelen. Skulle vara kul att köra då en helt... Ja. Från scratch ny skytt. Vi funderar på att ta in en ny skytt. Någon som vill gå en IPS-kurs och inte har gjort det än. Och filma allt det här. Ja. Då får man mer perspektivet nyskytt också. Får från bara... två håll då. Får ju direkt feedbacken. Och det är ju rätt bra faktiskt att se utifrån den nyas perspektiv då, hela tiden. Det kan bli jävligt intressant. Vi tänkte ta med någon i alla fall. Så det har ni att förvänta er på medlemskapet. Vi ses framåt.